Uppgift nummer 8. En hästhage är ritad i skala 1 och till 1500 som ni ser här. Så bilden, verkligheten 1 till 1500. Okej. Så om vi ser här nu då. Basen i på bilden är 2,0 centimeter. Det vet vi inte i verkligheten. Och på bilden höjden är 1,0 centimeter. Och det vet vi inte i verkligheten. Nu ska vi svara på frågorna. A. Hur långt stängsel behövs för att inhägna hagen? Så vi behöver omkretsen. Men för att få omkretsen så vi måste tänka på att vi omvandlar dem först i verkligheten. Så om vi löser B då, B dividerar med 1500 är lika med. Det blir 2,0 centimeter dividerar med 1. Så om vi multiplicerar båda med 1500 så har jag basen i verkligheten är det 3000. Vad är det nu? Centimeter. Om vi omvandlar den i meter. Det blir 30 meter. Alltså en centimeter. 100 centimeter är lika med en meter. Okej, så om vi har 3000 centimeter. Det måste vara 30 meter. Vill ni att jag ska visa den så gör jag så här. 3000. Multiplicerar med 1 centimeter. Så vet vi att 1 centimeter där är en hundradel meter. Så om jag ska sätta bort den här än så länge. Så får jag 3000. Multiplicerar med 1 centimeter är en hundradel meter. Är lika med. Dividerar med 100. Så har vi 30 meter som vi har hittat innan. Okej. Okay. Här har vi H istället. Så H dividerar med 1500. Multiplicerar med 1,0. Nej, är lika med 1,0. Dividerar med 1 centimeter där. Så om vi multiplicerar båda med 1500. Så får vi. Höjden är 1500. Centimeter. Och det motsvarar 15 meter. Det har vi gått igenom här redan. Så jag ska inte repetera. Okej, nu omkretsen är 2 basen. Och därmed 2 höjden. Som är 2 multiplicerad. Basen är 30 meter. Och därmed höjden är 15. 2 stycken också. Meter. Så har vi 60 meter. Och därmed 30 meter. Så har vi 90 meter. Vi tittar på B-frågan. Säger B-frågan. Hur stor area är hagen? Har hagen. Så area är lika med basen. Multiplicerar med höjden. Basen är 30 meter. Multiplicerar med höjden är 15 meter. Så har vi 45. 450 kvadratmeter. Är det 45 och sen 450 kvadratmeter.